Ja, Jonas Berglund, det är dags för SHL-slutspel. Hur går tankarna inför det? Nej, men det ska bli kul att komma igång och spela igen efter ett uppehåll. Så vi är sugna och det ska bli jäkligt kul att dra igång igen. Vad säger du om de prestationer vi har haft hittills i Europaspelet? Nej, men det har väl ändå varit helt okej. Det var ju rätt tidigt på säsongen vi började, men det har blivit bättre och bättre. Ja, det är skönt att nu drar det igång på riktigt. Nu är det åttonde, så det ska bli kul. Och vi möter Bern, ett av Europas absoluta topplag. Ja, men exakt. Ett bra lag vi möter och det gäller att alla är på tårna och vet vad vi ska göra där ute. För det kommer komma mycket folk och det gäller att vi är mentalt med att det kommer bli en tuff match. Du fick lämna en match här inför uppehållet. Hur är det med dig just nu? Ja, nej, men det är väl bra. Jag har fått rehabba bra förra veckan och sådär, så det känns bra. Hur känns det med det här medieuppbådet? Många mikrofoner? Jo, men exakt. Jag var Engsund där, men det är kul att han försöker vara lite rolig också, så det är bra. Men annars då, du känner dig i bra form? Det såg rätt piggt ut på träningen. Jo, nej, men jag känner mig i bra form och jag körde bra förra veckan. Som sagt, jag fick vila skadan och sådär, så jag känner mig 100%, så det är bara att köra.